Välkomna till det här webbinariet där vi kommer att prata om en bok vi har gett ut som heter Barnens bästa bibel och som vi har jobbat med i några år. Och vi kommer att ha ett samtal om den här boken och hur det är att göra en barnbibel. Men vi kommer börja med att jag håller en kort introduktion till barnbiblarnas historia och varför vi har barnbiblar överhuvudtaget. Jag tänkte att vi börjar ändå prata med om barnbiblar och hur den genren uppstår och sådär. Då kan man ju säga att det började ju med att jag en gång i tiden gjorde en avhandling som heter Gud som haver barnen kär. Som ser ut så här. Och då trodde jag, till en början när jag började titta på det här området, så trodde jag att den första barnbibeln, den äldsta som fanns, det var Barnens bibel av Anne de Fri. En barnbibel som många har sett och känner igen. Från 1961 kom den till svenska. Och så började jag rota lite mer och så insåg jag att den där boken, den gav ju Anne de Fri ut redan 1948 i Holland. Så jag tänkte, ja men då är det väl här den äldsta barnbibeln. Men sen började jag rota lite till och så insåg jag att när den svenska skolan införs 1842 i Sverige, då började man ju med Lilla katekesen. Men efterhand så blev det så att man insåg att Lilla katekesen var inte den bästa boken för barn att läsa. Och då insåg man att bibelberättelsen är ju mycket bättre. Så att på 1860-talet så uppstår det en riktig ökning av antalet barnbiblar. Och det här är från 1892, en barnens bibel. Men det kommer ut alltså hundratals barnbiblar på 1800-talet i Sverige. Men det slutade inte där, utan jag började gräva och kom längre och längre bak. Och till slut så hittade jag en barnbibel från år 1600 i Sverige. Det är den äldsta barnbibeln i Sverige. Det finns ett exemplar. Det finns i Kungliga biblioteket i Stockholm. Och det visade sig i sin tur bygga på ett original av Martin Luther från 1528. Så vi pratar, när vi pratar om barnbiblar, om en genre som har funnits i ungefär 500 år. Och det som är så intressant med Martin Luthers, när jag till slut hittade den då, 1528, det var att 1528 så är Luther på visitation. Han håller på att visitera de nya områdena som har blivit del av protestantismen. Och vad han då finner ut är att folk kan ingenting om kristen tro. De håller på med en massa New Age, de håller på med en massa häxerier, massa trollformler. Men de kan inte Fader vår eller trosbekännelsen. Så då skriver han tre böcker. Han skriver Lilla katekesen, Stora katekesen och så skriver han Personal, den allra första barnbibeln, 1528. Och den har de tre drag som barnbiblar har haft allt sedan dess. Nämligen det är ett urval av bibeltexter, Martin Luther hade 50. Det är bearbetad text och det är illustrerat. Det är barnböcker som är illustrerade. Och så var det redan 1528. Och man tänker inte ofta på det att reformationen var ju en pedagogisk revolution. Bland annat till följd av att Personal var illustrerad. Även Lilla katekesen var illustrerad. Det var 22 illustrationer i den faktiskt. Så jag tror illustrationer var mycket viktigare för Luther än vad det sen blev i traditionen efter honom. Vad betyder katekes? Katekes, det är lära, alltså undervisning. Jaha. Och det var viktigt för Luther att ge vidare, för att han insåg att folk kan ju ingenting. De kan ju inte ett skvatt. Mm. Så att han gjorde det som en pedagogisk revolution kan man säga i slutet av 1520-talet. Och jag tror att en anledning till att han vart så intresserad av det här, det var att han själv hade fått barn. Han hade ju gift sig. Det var ju någonting som kom med reformationen, var att präster och munkar fick gifta sig. Man hade ju inte kvar några munkar. Prästerna fick gifta sig. Och då gifte sig Luther 1525. Han fick barn. Och så insåg han, hur ska jag ge vidare den här traditionen till dem? Jo, men jag gör barnbiblar. Så jag tror att det hänger ihop. Så katekes, det var liksom en sorts undervisning, en lära. Och jag skulle vilja säga att de första barnbiblarna, och egentligen barnbibelgenren under alla de århundradena som följer, de är egentligen mer katekeser än de är renodlade barnbiblar. Det var ofta, i den första barnbibeln till Sverige till exempel 1600, så var det böner med. Och där är ett drag som vi ju har anknutit till i vår bibel, Barnens bästa bibel, att vi har med salmer, böner, dikter. Så såg barnbibelgenren ut från början. Och det här att det bara är bibelberättelser, det är ett ganska sent fenomen. Så det tycker jag också är intressant, att där har vi ett drag som har funnits i den här genren fram och tillbaka. Men hur såg illustrationerna ut i Luthers barnbibel? Ja, det som var så intressant med dem, det var ju att alltså Luther var ju väldigt mycket före sin tid pedagogiskt och han var väldigt driven.
Och han hade skrivit ett förord då, där han skrev att det var bibelberättelsen som den var, som han hade gett vidare. Men det där var en sanning med modifikation. För om man tittar på skapelseberättelsen, då är den så att, då står det, i begynnelsen skapade Gud himmel och jord, och Gud såg att det var gott, och på sjunde dagen vilade Gud. Punkt. Och om man har läst skapelseberättelsen så vet man att den är mycket längre än så. Men Luther, han var så pedagogiskt medveten att han lät bilden berätta det andra. Och vi tror att det var Lukas Cranach, en god vän och illustratör till Luther, som gjorde bilderna. Det finns mycket som talar för det. Så i då bilden, då har vi Adam, Eva, äpplet, ormen. Alltså alla de där andra ingredienserna som finns i berättelsen. Så han lät text och bild växelverka, så att säga, samarbeta. Så bilden fick säga det som inte texten sa. Lite som du och jag har jobbat när vi gjorde Barnens bästa bibel, att de har så att säga växelverkat. Och det som är kul, en sån där rolig detalj i Luthers barnbibel, det är att längst bak i bilden så syns det väldigt tydligt ett vildsvin. Det där vildsvinet ser lite pilimariskt ut. Och till saken är att Luther hade en väldigt sofistikerad humor, ibland lite grov humor, men han hade humor. Och påven hade sagt om Luther att någon har placerat ett vildsvin i min trädgård. Och jag tror att Lukas Cranach och Luther placerade det här vildsvinet i Edens lustgård lite med glimten i ögat och riktat mot påven. Nästan som att man hade humor förr i tiden också. Ja, ja. Eller hur? Ja, Luther hade verkligen humor, och det var ju någonting som slog mig när jag letade efter den här barnbibeln, att jag hittade så många andra böcker av Luther som var så roliga, rent ut sagt. För Luther släppte in två stycken personal, en barnbibel, och sen släppte han en annan bok som heter Personal, som inte alls var en barnbibel, men som var väldigt rolig. Det är väl det som gör någonting bra, att det finns liksom ett känslospektra, att det finns många olika delar, humor, allvar. Liksom. Ja, men det är ju det. Och det som var intressant med Personal, det var ju också att det, på omslaget så står det Personal för barn och enkla människor. Det var alltså även för vuxna som inte kunde läsa. Och så tänker jag också med våran barnbibel, att även om det inte finns vuxna, att de flesta vuxna idag kan läsa, så hoppas vi ju på att vuxna ska kunna läsa den och få ut någonting av den. Mm. Och kanske få en ny aspekt av bibelberättelsen berättad för sig. Jag förstår att det är en otroligt populär bok. Liksom. Hur många barnbiblar finns det egentligen? Ja, det är en jättebra fråga. Det kom ut en tysk avhandling här för några år sedan som skulle kolla hur många helbiblar. Och med helbiblar då menar man att man börjar i skapelseberättelsen och slutar någonstans i Nya testamentet. Och då kom man fram till att enbart i Tyskland så fanns det mellan åren 1955 och 2005. Under den 50-årsperioden så fanns det 226 stycken unika helbiblar för barn utgivna. Så det är oändligt antal. Det finns hur många barnbiblar som helst. Det kommer ut nya barnbiblar hela tiden. Men vad är det som gör att de liksom kan vara så många? Är de på olika sätt? Liksom? De är så olika. Kontexten ser så olika ut. Och det finns så många olika sammanhang som man kan liksom tala till. Jag har med mig några exempel här. Till exempel pekbibel utav en svensk grafiker som skulle berätta bakom den här var att han skulle ge en dopgåva. Han var fadder på ett dop. Och vad ger man som grafiker till i dopgåva? Jo, men han gjorde en pekbibel på skoj. Och sen gavs den ut. Och Adam, Eva, jord och så vidare. Ja, enkla ord. Sådär. Enkla ord sådär. Vi har kommunistisk barnbibel. Kamrat Jesus. Från 1971. Vi har Børnenes computerbibel från 1998, en dansk barnbibel som består av en CD-ROM med 10 så att säga CD-ROM-spel kopplat till 10 berättelser. Och som väldigt, väldigt rolig på sitt sätt. Det är verkligen att man märker tiden liksom. Att varje bibel är sin tid. Tidsandan kommer ofta fram i barnbiblar, och det gäller ju barnlitteratur generellt, att de är lackmustest på sin tid. En feministisk barnbibel kom ut i Tyskland, Gütterslohr Erzählbibel, där man valde att prioritera berättelser med kvinnor, att ta fram det, att aldrig kalla Gud för han och så vidare. Vi har världens minsta barnbibel, Hosentaschebibel,
som består av 50 illustrationer. Och den heter, det är bakfickebibeln, alltså Hosentasche. Och den är tänkt för att man ska kunna ha den i sin bakficka. Och den är gjord på ett mycket speciellt papper som du märker. Och det är för att om man skulle råka slänga den i tvättmaskinen så ska den klara av att köra några varv i tvättmaskinen. Jaha, om den är kvar i bakfickan. Ja, den delades ut till alla 10-åringar i ett av de tyska bundesländerna. Ett annat exempel är den här Bibeln för Minecrafters som kom för några år sedan. Där är Minecraft-bibel helt enkelt. Lego-bibel finns, det finns många olika. Det finns också seriebiblar och jag tog med mig en dansk, Människosonen, fanns också utgiven på svenska, Människosonen av Peter Madsen. Det här tycker jag är en fantastiskt vacker seriebibel. Peter Madsen är en väldigt duktig dansk serietecknare. Det finns mycket spännande barnbiblar utgivna i framförallt Danmark och Tyskland tycker jag. Men det här är bara ett axplock av de åtskilliga hundratals barnbiblar som finns. Det är väl också ett bevis nästan på att det är historier som funkar under väldigt lång tid. Det är ju det, the greatest story ever told så att säga. Alltså det är berättelser som bär genom århundradena. Ja, och givet den här historiska genomgången så kan man ju fråga sig varför vi har gett ut en barnbibel. Kan inte du svara på den, Marcus Gunnar? Ja, men det finns ju på liksom så många olika sätt som det har gjorts. Men när jag fick höra att du fick frågan om att illustrera en barnbibel så kände ju ändå jag fortfarande ett behov av en till barnbibel fast på ett annat sätt liksom, i vår tid nu. Jag kände också det att när idén kom, alltså, jag fick ofta frågan när jag gjorde min avhandling och jobbade på den, ska du inte ge ut en barnbibel själv? Och då sa jag alltid nej, för jag tyckte det var så, nu forskar jag på det här, jag ska inte skriva i det om det. Men sen var jag biskop och då hamnade lite en annan lyster över det och frågan var liksom vart allvar och då var ett kriterium för mig, det var att det ska vara en svensk barnboksillustratör som kan hantera det svenska sättet att göra barnboksillustrationer på, som talar till vår kultur här och nu, för det är ju det som har utmärkt barnbiblar under de här 500 åren, att man anknutit till den kultur som är här på den här platsen. Ett annat viktigt skäl är ju att vi i den här boken faktiskt återknyter till det här att ha salmer, böner, verser. Det som har varit under barnbibelns så att säga, hela historia, ganska viktiga inslag. Ja, och du berättar ju det liksom, hur du gick tillbaka längre och längre bak. Liksom. Jag ser nästan att du gick runt i arkiven med facklan i det så här grottliknande. Du berättade för mig i alla fall att du kände behovet av en ny och knyta an till originaltexterna, till exempel skapelseberättelsen. Precis, ja, men den är ju sånt där typexempel att jag tänkte att, för jag märkte när jag forskade, det var ju att ibland hamnade en del barnbiblar totalt vilse. Och jag har varit helt övertygad om att de har inte ens tittat på en svensk översättning eller en engelsk översättning, utan de har bara gått ifrån någon sorts minnet av en bibeltext. Så man blev helt förvirrad. Så därför så gav jag med den på att när jag jobbar nu med de här texterna, då ska jag gå tillbaka till hebreiska grundtexten i Gamla testamentet, den grekiska nya. Och sen utgå från den när jag gör min tolkning i alla fall, så jag inte hamnar helt vilse. Och ett sånt exempel var ju när jag kom till skapelseberättelsen. Och där det står i Bibel 2000 då, har man översatt det med att det var begynnelsen skapade Gud, himmel och jord. Och så står det att det var öde och mörkt. Och så här. Och ordet eller begreppet för det på hebreiska är tohu vabohu. Och det är en alliteration, alltså det är så att det rimmar tohu vabohu. Man hör det även om man inte kan hebreiska. Och då pratade jag mycket med det. Hur ska jag hitta ett begrepp som så här leker med språket på samma sätt som hebreiskan gör? Och då insåg jag att vi har ju ett begrepp på svenska, huller om buller. Det är ju samma liksom rytmisk som tohu vabohu. Så därför fick det bli så. Allt var huller om buller. Och den var jag lite nöjd med. Ja, men jag älskade ju det ordet. Det var ju anledningen att jag tackade ja till den här barnbibeln. För jag, i min uppväxt så förstod jag aldrig riktigt så här hur någonting kunde vara ingenting. Alltså så att det i början fanns ingenting. Det tankesättet är uppväxt med under skapelseberättelsen. Precis. Tomhet och allt. Men att någonting var kaos. Alltså, huller om buller. För mig kändes det här har ett barnperspektiv och det är roligt ord. Ja. Och att det då knyter an till liksom någonting annat, utifrån vårt perspektiv knyter an till liksom originaltexter och att det känns liksom på ett bra sätt. Det kändes väldigt naturligt. Ja, men det här behövs, kände jag. Så här, för att jag hade velat haft det på ett sånt sätt när jag växte upp.
Och det tyckte jag var så kul med din illustration, för den liksom anknyter ju dels till liksom alla de här kvantmekaniken och kaos och liksom det är vulkaner och det är yngel. Alltså det anknyter till någonting som är i vår tid. Och det tyckte jag tog vara på det här huller om buller så att säga, i illustrationen också. Mm. Och det tyckte jag var väldigt kul när vi jobbade med det här, att vi bollade text och bild mellan varann och liksom det växelverkade på ett sätt som jag tyckte var jätteintressant. Just den grejen känns ju som den roliga delen, att det växelverkar, att saker är ett samtal och inte stagnerar så där. Och just att det inte bara blev att jag skrev en text och så skickade jag den och så målar du något. Utan att vi faktiskt resonerade oss fram, hittade hur ska vi hitta liksom en linje och hur ska vi och så vidare. En sak som jag tyckte var väldigt rolig när vi gjorde den här barnbibeln, det var ju att ursprungligen så sa vi att den skulle vara på 160 sidor och bestå av 30 berättelser. Gick så där. Det gick så där, för den blev på 280 sidor och 43 berättelser tror jag blev till slut. Och det handlade ju om att vi hade vissa favoriter, både du och jag. För det var ju också, för mig så var det väldigt viktigt att den som skulle måla de här, eller skulle göra de här illustrationerna, hade en egen relation med bibeltexten, så att det inte bara var ett uppdrag vilket som helst, utan att man hade en känsla för bibelberättelserna. Och det hade ju du, så du hade ju vissa favoriter som du ville ha med. Och jag hade vissa favoriter, så, och vi har ju fått kapa många darlings som vi hade velat haft med. Men jag tänkte, det kan ju vara värt att säga någonting om urval. Men kan inte du berätta om några av de berättelser som var viktiga för dig att ha med? Oj, men de som jag kände så att jag verkligen ville ha med, de har vi ju inte med. Jag har med några faktiskt, känner jag. Jag gillar ju de klassikerna, Noah och sånt. Det är så självklart liksom, för att det är sådana episka berättelser. Mm. Men jag tycker om att vi har med Naomi och Rut, för den relationen i... Och det, jag pratade med en kompis förra veckan och visade Bibeln för honom, och han satt och bläddrade i dem, så kom han till Naomi och Rut och sa, men Naomi och Rut är väl inte med i Bibeln? Så då vet man att man har lyckats att lyfta vissa berättelser som är väldigt viktiga också, som inte har fått plats förut. Så sånt känns bra. Ja, och vi pratade mycket om det, vilka kvinnor ska vi lyfta fram? Hur kan vi lyfta fram kvinnorna så att det blir en sorts rättvis liksom spegling av bild? Och hur ska vi också få med klassikerna? För vi sa att det finns ju vissa klassiska berättelser som alltid har funnits med. Vi fick ju kill our darlings lite. Alltså, för att jag hade ju väldigt gärna haft med när Lazarus stör uppstår till exempel i Nya Testamentet. Det fanns några liknelser. Jag ville haft med Jona i valens buk, var en sån där vi pratade om, som inte fick med. Jag minns att du också väldigt gärna ville ha med när Jesus går på vattnet. Ja, den har vi ju med. Den har vi med faktiskt. Nu. Ja, den jobbade vi ju in. Den hade ju tänkt att inte med, men det känns ju som en, ur barnperspektiv så är det ju en extremt viktigt, rolig bild. Liksom. Alltså så här att någon går på vattnet. De två bilderna är ikoniska. Både den när de är där med seglet och det lutar och det ser ut som ett kors, men också när de är i vattnet. Den är ju fantastisk. Ja, men den känslan, den måste man ju få med. Liksom. Ja, och sen tycker jag om att Jesus har sina sandaler på ryggen som inte ska bli blöta. Ja. En annan aspekt som är ju rätt, att vi väjde inte för de svåra texterna. För det är ganska vanligt i barnbiblar från 1990-talet och framåt att man tar bort de så kallade hemska barntexterna. Alltså Kain och Abel, Hagar och Ismael ute i öknen. Alltså såna här obehagliga texter som ändå säger någonting om livet. De har ju vi valt att ha med här. För att de är viktiga helt enkelt att kommunicera. För alla barn kan känna igen sig de känslorna. Att vara utsatt, att inte få vara med och så vidare. Ja, och sen det där svåra berättelser, svåra saker. Det är ju väldigt mycket ett vuxenperspektiv, tycker jag. För ett barn är det ju inte svårare att försöka förstå döden än klockan. Det är bara att det är svårt för vuxna att förklara det. Då blir det svårt. Så från ett barnperspektiv så är det ju inte... Nej, tror jag. Och det är min analys av att man har tagit bort de här texterna. Det är för att de vuxna har svårt med dem. De vuxna har svårt för Kain och Abel. De vuxna har svårt för Hagar och Ismael. Inte barnen. För allt kräver inte en förklaring heller. Liksom. Och det tycker jag om med många berättelser. Att man berättar och sen är det upp till den som tar in det. Liksom, att göra sin sak av det många gånger. Mm. Det är så lätt tänkt att allt ska vara ett pedagogiskt material många gånger. Men någonting som ska lära en människa måste ju vara upp. Och finnas frågetecken så att man ska vilja ta reda på saker själv.
Jag tycker också att Bibeln handlar om livet. Och så här ser livet ut. Det är inte bara glatt och glättigt hela tiden, utan det här är också aspekter av livet. Ett citat som vi hade med oss ända från början, det var ju den danske filosofen Søren Kierkegaard som på ett ställe säger att vad är väl det förflutna värt om det inte kan bli någonting nuvarande? Och vi pratar mycket om det här att det här får inte bara bli någonting som handlar om någonting som hände för 3 eller 2 000 år sedan, utan det här måste vara relevant idag. Och det där valde vi ju att lösa lite speciellt när det handlade om illustrationerna. Kan du inte berätta lite om det? Jag tänkte mycket på liksom bildvärlden som jag var uppväxt med. Det var mycket, jag förkortade ner till skägg och sand. Det var liksom, och att det var dåtid, de här liksom kolossala stenbyggnader, templen och alltihopa. Så att för mig fanns det alltid en distans till berättelserna som var en historisk distans. Det finns, man kan vara fascinerad av historieberättande, men för mig så var det inte relevant för liksom budskapet, utan då kan man snarare öppna upp och stärka budskapet i texterna genom att tillåta sig att blanda in mycket mer saker. Så ganska snabbt så kändes det som att vi skulle liksom ha med dåtid, nutid och fantasi. Mm. För det blir ju väldigt kul, förhoppningsvis. Och jag tycker att du får på så bra sätt, vi har ju fått med ganska många flyktsituationer. Vi har när Miriam bär Mosesbarnet. Det är både nutid och dåtid, och det är någon riddare i bakgrunden. Men vi har också när Jesusbarnet flyr till Egypten. Det här är ju saker som är högaktuella idag, som barn ser på tv och förstår och känner igen. Det var egentligen den illustrationen, det uppslaget som satt övertygelsen om att det känns bra att blanda tidsepoker. Liksom. Att soldaterna var, ja, men historien upprepar sig. Att det ska bli relaterbart. Mm. Och det tycker jag är så spännande med mänskligheten, att bara titta tillbaka så vet du hur det kommer gå med saker och ting. Så här oro som finns, man har, bara se tillbaka. Liksom, det löser sig också. Man kan kolla liksom historisk utveckling, att det går åt fel håll negativt, men också positivt. Och man kan lära sig av historien. Vad spelar det för roll om Jesus föddes för 2000 år sedan i Betlehem om det inte betyder någonting för oss idag? Och det är just det, därför att det betyder någonting för oss idag som vi fortsätter att berätta den här berättelsen. Och det gör ju du och vi på ett helt nytt sätt i den här barnbibeln, det vill säga. Visst har du med dig din gamla barnbok, den barnbibel du hade när du var liten? Ja. Den är ju lite intressant utifrån att så där ser ju väldigt många barnbiblar ut. Och den här är ju jag uppväxt med. Och då var det ju skägg och sand i stort sett. Och det var ju, det känns ju väldigt amerikansk seriestil på det. Och det var som jag berättade för dig, att det där är en ganska vanlig genre, att man ger ut, ett amerikanskt bolag ger ut en barnbibel i ganska vanliga bilder som ska gå hem överallt i världen. Man trycker den på 30 språk samtidigt, och så blir det väldigt billigt att trycka, och så sprids det ut. Så väldigt många har ju växt upp med den där typen av bilder. Men det blir ju liksom inte den lokala kontexten kommer ju inte fram, utan det blir någonting som hände för 2000 år sedan. Men så har ju vi valt att inte göra, kan man säga. Utan vi har helt enkelt valt att blanda in nutid, dåtid och fantasi. Mm. Ja, jag tycker det känns väldigt mycket när illustrationerna kopplar an till historien åt det hållet, men det kopplar inte an till mottagaren. Det är viktigt att det liksom är en brygga mellan, att de fungerar som en brygga mellan betraktaren, mottagaren, läsaren liksom, och respekt för berättelsen. Mm. Och där kan det hända väldigt mycket. Det kan morfa väldigt mycket där på vägen som kan vara stärkande och kul. Liksom. En karaktär som man liksom inte kommer ifrån om man gör en barnbibel, det är ju Jesus. Kan du inte berätta lite om hur du tänkte när du gjorde Jesus som karaktär i barnbibeln? Det är en av de här sakerna jag tänker på min egen barndom och hur jag liksom försökte relatera till Jesus som karaktär i berättelserna. Men det fanns alltid en distans där för mig, för han var den som gav minst uttryck av alla karaktärer nästan. Han gick runt och liksom var helig redan innan när han skulle vara människa. Och det kände jag att jag ville göra annorlunda med den här, för att liksom göra Gud till människa.
istället för att man går runt och lyser som en glödlampa så vill jag ju porträttera en karismatisk person som fick tusentals människor med sig genom att bara vara avslappnad och sig själv liksom. Och förhoppningsvis liksom se att det finns skavanker och så även hos den människan. Och det tycker jag så mycket om i de just avbildningarna av Jesus, att han är inte en omkringvandrande doktrin i den här boken, utan han är verkligen den han är. Och man kan liksom få en sorts relation till honom som karaktär, tycker jag. Ja, för jag vill ju likställa Jesus med alla människorna förhoppningsvis. Det är liksom vad som händer och vad det står för sen som är skillnaden. I den bibliska berättelsen så är det ju så att vi har några representanter för oss själva, tänker jag. Och en sån är Petrus som ju misslyckas ofta, och en annan är Thomas som tvivlar och så. Och det där har vi ju väckt in ganska, liksom, tycker jag, på ett klurigt sätt i den här boken. Kan du inte berätta lite? Jo, men det är ju Jesus som går på vattnet-scenen till exempel, och Petrus börjar ju tvivla. Och det finns en scen där när han är på väg att sjunka genom vattnet. När man tänker på berättelsen så finns det en koppling även till Thomas när han tvivlar på uppståndelsen. Så där har jag även i bild försökt att göra kopplingen med samma poseringar mellan Jesus och Thomas och Jesus och Petrus. Och ser man dem bredvid varann så ser man att det är ganska bra. Att det är intressant och just att de är du och jag i texten. För vi tvivlar ju också och undrar över det här, va? Som uppstod han. Ja, och det är samma, det kommer igen, det är samma sak, och det är ett mänskligt drag hos många liksom. Så att verkligen försöka stryka under det. Och en annan sån här rolig koppling, det är ju mellan Jairus dotter och Jesu uppståndelse. Ja, där så står det ju en blomsterbukett bredvid Jairus dotter när hon är död på sängen. Och då tyckte det var lite fint att ta även den, för hon får ju en uppståndelse på sätt och vis liksom. Och även där, eller på sätt och vis, det är ju det. Och ta de blommorna även till Jesus grav sen är också en sån liten rolig detalj liksom, för att knyta an att det handlar liksom om. Precis. Det finns en relation till. Och Jairus dotter är ju dessutom med vid korsfästelsen. Hon finns med i bakgrunden på ett lite roligt sätt, så där tycker jag. En annan text som jag vet att vi båda brottades väldigt mycket med, det är ju den här med Marta och Maria. Och hur ska man göra den texten så att det inte blir ett fel budskap i den, så att säga. Men där tyckte jag att du hittade en ganska bra lösning. Det är ett sådant exempel när det finns hålrum liksom, i historierna som man inte behöver svara på. För att kontentan av den är ju inte, du ska inte bry dig om att diska och städa liksom, utan bara vara med mig. Jag tror inte att det är det som är tanken. Liksom. Så då har vi lagt till en bild att efter Jesus säger det han gör, och så är han med och diskar och hjälper till. Mm. För att det för mig passar bättre som Jesus som person, karaktär, hur man är, än den bilden man skulle kunna få. Och det öppnar ju snarare upp mer vägar än att det cementerar ett svar, utan det liksom öppnar upp mer förhoppningsvis. Precis, och det finns ju många sådana här detaljer, vi ska inte gå in på alla, men en sån annan rolig detalj tycker jag, det är med brödsbrytelsen som vi pratade mycket om. Alltså nattvarden var ju någonting vi jobbade mycket med, och hur ska man göra den på ett sätt, och hur ska vi koppla? Det finns ju ett antal berättelser i Bibeln som anknyter till det med bröd. Och det, kan du inte berätta lite om det? Jo, men även det, Bibeln är uppbyggd på att det korrelerar med varandra liksom, på flera sätt. Och det är kul att få med det även i barnbibeln. Så brödsbrytelsen återkommer ju i samma scen, kan man säga. När Jesus bryter brödet händerna. Liksom. Mm. För att det är liksom viktiga nedslag, om man säger så. Då belysa det. Det är ju det, och hjälpa läsaren också att se vissa såna här intertextuella poänger som heter på fint språk. Alltså det här att det finns kopplingar inom texten. Och även försöka koppla an himmel och jordbryggorna liksom i berättelserna med, ja, men Kain är med, som den är släkt med Jakob Stege som är släkt med korsfästelsen. Liksom. Johannes Evangeliet gör ju en sån koppling mellan Jesus och Josef och sådär. Så vi har försökt att jobba lite sådär så att det på ett sofistikerat sätt utan att bli övertydligt ändå finns med såna här kopplingar. När jag höll på att forska på barnbiblar så stötte jag på faktiskt en liten fascinerande barnbibel från 1923 av Jenna Otterdahl som hette Småbarnens bibel. Och när jag hittade den, det var många år sedan, då tänkte jag att ska jag någon gång göra en barnbibel, då ska jag sno det upplägget.
För den börjar nämligen med julevangeliet. Och sen så står det, de här berättelserna hörde Jesus när han var liten. Och så får man gamla testamentets berättelser. Och sen flyter det över i nya testamentet. Så att strukturen på barnens bästa bibel har precis det. Att det börjar med julevangeliet. Sen kommer de berättelser som Jesus hörde när han var liten. Och sen så kommer nya testamentet. Mm. Och det tycker jag känns väldigt fint. För att det blir att... Det blir en berättande röst i det för barnet också, liksom, att man får lite meta berätta en berättelse. Lite så, ja. Också tydliggör att det är faktiskt en tolkning och en berättelse som vi gör så att både barn och föräldrar förstår. För att många barnbiblar har ju liksom sagt att det här är Bibeln som den är, men det är ju inte, utan det här är ju en tolkning av Bibeln vi har gjort. Mm. Och en annan del i det är ju att vi faktiskt har slängt in 15 psalmer. Den strukturen har jag också snott. Ja, precis. Och det är ju, som sagt, en gång i tiden så var ju barnbiblarna sådana att de var som katekeser. De blandade böner, texter, psalmer, ja, allt möjligt. Och det här är ju en del i det. Vilka psalmer är du på ungefär? Det är 15 psalmer med i den här. Och utav dem så är att vi har valt ut några av de mest kända psalmerna. Och så har vi varit ut några bubblare, får man säga, som inte är kanske de mest kända, men som vi ändå tyckte passade i berättelsen. Men den blomstring nu kommer finns ju med. Jag tyckte vi hittade en bra placering av den. Stilla natt finns med. Heliga jorden finns med. Alla de här kända. Vi har inte fått med alla sommarsalmerna, för vi vill inte krysta in dem. Men kan du inte berätta om någon av illustrationerna till salmen? Du avslutar till exempel med Heliga jorden. Ja, den avslutas ju som en episk, de står på ett berg och ser världen, liksom. Ja. Så en klassisk avslutande bild. Det är ju det som också återknyter till början, eftersom det är änglar den sjunger. Ja, men jag har väl tänkt, när psalmerna kommer in där och där, så ska det fortfarande kännas som att det är ett flöde av Bibeln som helhet. Så det var väldigt viktigt. Så de är oftast invävda i berättelserna som har varit eller som komma skall, eller som är som mellansekvenser. Sådär. Och det var ju viktigt för oss att hitta kopplingar, psalm och text så att säga, så att de inte bara var malplacerade utan att de hänger ihop med innehållet i texten. Ja, efter Noah, efter regnbågen och allt, så kommer den blomstertid nu kommer till exempel, för att det är nytt liv, det är knoppar. Och, så det känns givet för berättelsens struktur. Ja, när vi sitter och spelar in det här så har Barnens bästa bibel precis kommit ut. Vi har några av de få exemplar som fortfarande som finns. Och det är så kul att bläddra i den. Det luktar gott, konstaterade vi och så där. Men vi har ju fått frågor om titeln Barnens bästa bibel. Både du och jag, vad brukar du svara, Marcus Gunnar? Från början hade vi tänkt att vi skulle heta Världens bästa bok. Det var ju tanken, men det var tyvärr upptaget titel. Men då, det är lite kul också när det är BBB. Så vi tänkte Barnens bästa bibel. Och för mig så handlar titeln om att det fortfarande är Bibeln, den bästa boken, och det är Barnens bästa bibel. Att det är det handlar om. Precis som att man säger ju inte... Man kan säga till sina barn att du är bäst, och du är bäst, och du är bäst till om man har fler barn. Precis. Det handlar om vilken nivå man lägger allt på, för mig. Jag brukar faktiskt också svara så, och också att det faktiskt slutar med ett index med bibelreferenser där man faktiskt kan gå in och läsa Bibeln som den är. Man kan alltså hoppa från Barnens bästa bibel till Världens bästa bok, alltså Bibeln. Och det är ju vår intention att man ska läsa vidare i Bibeln, både barn och föräldrar. Nu när vi ändå har fått den framför oss här, så måste man ju säga att det är lite kul att vi har ett uppslag här mitt i. Man är Mose delar havet. Så kan man dela boken. Så är det såklart att man ska dela havet själv. Så läsaren får vara med och dela det. Och det vart ju så snyggt. För det här var väldigt svårt att föreställa sig hur det skulle bli i tryck. Men det vart jättefint, tycker jag. Mm. Och det är ju fint att förlaget ville göra en sån väl. Och också att den är välpräglad på omslaget och sådär. Mm. Och det allra sist så kom det en liten bonus i den. Jag vet inte om du har sett det där. Kyrkoåret. Det tyckte jag var lite roligt att vi fick med det. Det visade sig att vi hade plötsligt två sidor över. Så sista dagen innan den skulle gå till tryck så satt vi och klippte och klistrade och reflekterade lite. Vi fick ihop kyrkoåret finns med. I ganska grova lag. Men man kan ändå förstå hur kyrkoåret är upplagt och sådär. Ja, och det är ju tanken med det här är att det stannar ju inte vid barnens
bästa bibel, utan det ska ju liksom, precis som berättelserna ska få en att tänka vidare och gå vidare, och så kan ju även den här leda in till djupare plan. Berättelsen går vidare, så att säga.